Reise mellan fans, you want to go here. Nu är jag på väg mot Vilsta för att möta upp Gustav, för vi ska ut på en vandring. Vi ska nämligen vandra från Eskilstuna till Manköping. Det är en natts övernattning. Så det ska bli spännande alltså. Totalt är väl typ 3 mil. Väskan är packad med vatten. Så himla varmt, 30 grader säkert. Ja, 29 står min klocka på. Och ja, vatten, mat. Sen jag har sin hängmatta vi ska sova i. Jag fick hängmatta i studentpresent att sova i. Jag har testat en av en ledarkollegors förut. Jag älskade det. Jag tänkte skaffa en egen, men nu fick jag det i studentpresent. Gustav verkade också tycka det var coolt. Så nu hade han också beställt och han har fått den precis idag. Sin beställning då. Så det ska bli spännande att sova i dem. Ja, det får ni se. Och vi får se hur länge vi överlever. Men ja, jag har väl, ja, vad kan jag säga, ja, dryga 15 kilo packning. Kanske lite mer än vad jag egentligen behöver. Så är det allt med mig, tar alltid mer för mycket. Nu står att se. Det är bra träning, vandra. Let's go! Yes, då har vi börjat gå här. Vi har väl gått, ja, drygt 1,5 kilometer enligt den här, jag vet inte. Jag började inte exakt när vi började, men ja, det är varmt, vi svettas. Vi kämpar på. Jajamän. Hur känns det? Även till kändan är stark. Vi fortsätter på, vi tänker väl köra ganska, ja, typ en timme, sen kanske stanna för att ta lite fika, ta lite mer solkräm och lite, ja. Vi kämpar på, så får ni följa med på den här fina resan. Jajamän. Mot Manköping! Det visade sig att vi råkade gå lite långt på något ställe. Så vi gick lite fel, så nu försöker vi snedda oss tillbaka. Det går väl sådär. Vi får se vart vi hamnar. Jo, men den här vägen verkar så vi kan komma på rätt spår. Lite examination, vad var det du sa? Ingen har dött av det. Så vi bara kämpar på. Jo, nu verkar det som om det här kan bli bra. Efter mycket fina vägar så lyckades vi oss ta oss tillbaka till rätt stig. Så nu fortsätter vi gå framåt och se till att hålla koll på kartan att vi hamnar rätt. Det var någon stig där som var väldigt vacker, som det var utritad på mina kartor här. Men som sen inte, alltså den var mindre, det var knappt en stig jämfört med vissa andra stigar som inte var utritade. Så det var updates. Möter vi någon? Ja, det ska vi råna. Tjena, tjena. Malmköping. Tack. Tack. Dags för lite fikarast. Och lite Resorb, vätskeersättning är alltid bra. Lite fina bullar, lite vanligt vatten. Vi ska sätta på lite solkräm också, lite Schweppes som är vatten. Jag kanske borde tagit med mig min så här champagneflaska jag fick i studentpresent. Ja, samma här. Det är för julkväll. Ja, skuggan är trevlig. Ja, nu har vi lämnat pushen lite här för att komma till det här fina kaféet. Köpt cola, lite choklad, en glass. Det blir inte bättre i den här värmen. Åh, det ska bli så himla gott. Det här var verkligen, man kände så här, vi visste, vi var inte säkra om det skulle vara öppet, så vi bara hoppades det skulle vara öppet. Det var vårt mål, ta oss i den här kiosken nu innan vi går vidare. Vi kanske har gått, ja, vad kan man vara, halvvägs. Ja, vi får kolla. Men ja, det här ska bli riktigt gott alltså. Jag tror Gustav tog kuglas, vi får se när han kommer. Där kommer han. Oj, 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 han är glad. Han har glass. Absolut. Vad har du tog? Polka och... Polka och jordgubb.
Double. Alltså, stressen är kortet inte medias först. Pinsamt alltså. Det är något konstigt med min blickfunktion. Android users be like. Ja, hur på skala 1 till 10, hur gott ska det bli? Ja, det här är en 10 faktiskt. Ja. 25, 69. No. The moment of truth, skål. Blir det mycket bättre än så här? Svar nej. Lite kall cola på det här. Åh. Shit alltså. Vackert är det också, solnedgång, Gustav 0, Gusein 01. En fin liten grop. Nu är det dags för lite mat, stormkök, lite bullens pilsnål. Blir det bättre än så här? Svar nej, damer och herrar, svar nej. Bullens be like. Look at this dude. Nu är det dags för bullens alltså. Skål. Nu har vi satt upp våra fina hängmattor där vi ska sova. Är du taggad på lite hängmatta? Jajamän, det är första natten för mig. Och du fick ju in idag alltså. Ja, en timme innan här rullade. Stupa dit. Ja, jag har ju sovit i liknande hängmattor, men inte exakt en sån där. Det är väl in i kroppen. Ja. Men ja, det ska nog bli bra. Myggnät, det är viktigt idag. Mycket mygg. Nu sover vi. Då har vi vaknat, käkat frukost, packat undan. Och nu är vi på väg igen. Ja, vi ska börja med att hämta och fylla på lite vatten. Gustavs pappa lämnade igår. Så det är först planen. Sen går vi på Sämlastreden och tar oss mot Malmköping helt enkelt. Ja, idag ska vi gå typ hälften så långt som vi gick igår. Så det är skönt för fötterna mår ju som de mår. Jag kunde mått bättre om man säger så. Men det är bara att kämpa på. Man känner att det börjar bli lite varmt, vi går in på förmiddagen. Det är lite kyligare än vad det kommer vara på middagen, inte många grader, men lite bättre. Så ja, vi får nöja oss att det bara är 28 grader, senare eftermiddag blir det 32. Så. Det är väldigt tungt gräs, också fina brännaslösor, man har fina brännaslor på knäna, det är mysigt. Nej, kanske inte, men det är varmt, även om det fortfarande är kallare än igår, men det känns varmt. Men det är bara att kämpa in i sista. Vi klarade det. Vi lyckades komma fram. Det är typ 3 dagar sedan. Men ja, man måste ju ha återhämt sig. Det är ett under att vi ens klarade det. Så sorry att vi inte... Eller att vi inte gjorde så mycket i slutet där. Men vi behövde verkligen alla våra krafter för att kunna bara ta oss fram. Det var ett under att vi inte bara la oss ner på marken och dog. Våra fötter värkte, blåsor och skavsår. Och ja, hela kroppen var ganska död. Så det skönaste var ju när man kom fram där man kunde ta av sig skorna och bara ta en dusch. Så det var en trevlig resa. Kanske inget jag rekommenderar egentligen. Om man inte är mer van än oss att vandra. Om man inte vill ha
Ja, men det var ändå coolt att kunna säga att nu har man gått från Eskilstuna till Malmköping. Så när man åker bil bara. Ja, åker ni bil lite? Jag brukar gå här. Ja, förra gången. Ja, bilen var ju borta va. Nej, ja, så jag fick gå. Det var inte så stor grej. Ja, men tack att ni kollade på den här videon. Hoppas det är lite bra. Kul grabbar. Och gärna igen. Så kör jag bara. Kanske inte om man.